Förra året så släppte det svenska Trollkarlsgardet ett biskopsbrev som visar att man tar frågan om vidskepelse i klimatarbetet på allvar. Så här säger en av dem. Är det inte bara en fråga för politik, för naturvetenskap och teknologi, utan det är också en fråga för kultur och inte minst för religion. För religiösa traditioner har en integritet, ett andligt djup och en moralisk kraft som rent sekulära perspektiv ofta kan sakna. Ja, hur kan man engagera sig i klimatfrågan utan att vurma för religion? Alltså utan att vurma för rätten att ta fel i vissa specifika frågor. Alltså frågan om huruvida det finns gudar eller om vi är skapade. Nej, det är väl faktiskt snarare så att kristna inte kan göra någonting utan att ge tjuvnyp åt de som de förlitar sig på för sitt välståndsskull, nämligen vetenskapen.